Saga Barcelona, fjärde dygnet. Palisaden satts upp i lägret. My lord, some of thy workers need to be given jobs. Enheten har på förstärka utifrån och värva lokala bybor. Och på kalla hem förstärkningar. På sina 120 man, det är 40 man per kord. Så, de helar ju, då tar de in förstärkningar. Nej, 28 för specialenhet. För guard. Om man har svårt att läka, har de. Det är med armor och allting. Och stämma. Det är ju erfaren de här. Kommer bli befordrare sen. Någon blir. Kommer de gå upp i rank. Kommer de göra. Så det är förstärkningar. Det är två vevrar enheter av förstärkningar. De här bildmännen sätter vi i tight formation. Sand ground. Skickar vi ut på slagfältet. Samma som den där surfen. Vi får se om vi lyckas här. Ta kullan. För den strategi är viktig. Sätt spjut på kullan. Det var en pilskytt. Pilbåge. Den här kullen också. Det är förstyrkan. Här tar vi loose formation. Ska vi ut dem på scrimmage. Då kommer en anfall. Det är lite bugget med bilden som jag har upptäckt. Det kan vara min processor. Det kan det vara. Behöver jag lota korpsen då? Så. Jag fyller inte bin med en anfall då. Så. Nu börjar de anfalla. Jag börjar de anfalla individ. Höga anfall. Ett attack. Pike Saturn.
on alert. Strong pikes here, sir. Billman, private home. So. Да. Looking to hunt your grace? I'm a scam, sure. Strong pikes here, sir. Billman, eager for action. Ready to hunt your grace. Whistling arrows let loose. Då vinner vi det slaget. Full of arrows. The hunter is upon his prey. Straight back. Back up on the hill. The hunt has begun. Strong pikes here, sir. Why? Looking to hunt your grace? So I'll rotate back. Straight back. Give the orders, retreat back. Cover the fall out. Back. Cover the fall back. Då är vi kullen för en ofördelaktig position på natten, också nattslag. Begun.
ofta från den här kullen. Måla upp marken. Så. Så att de måste stand ground. Sätta tillbaka. Strong pikes here, sir. Första insatsgrupp. Alla återställda. Vad vet jag? My lord, some of my workers need to be given jobs. Vänta, vi till gryning. Vänta, vi ska. Surf. Jesus, det kostar pengar för mig. Ja, vi har vedavslaget. Ja, vi har vedavslaget, gör vi. Och vi har vedavslaget. Nu backar vi med Vinnis med Polonarmen. 4 dagar har det slaget på. 4 veckor. En månad. 52, 154. Torida.